har innført dette brudd på. Beskytta dem i deg från alla jordiska problem. Och foga samman dem till en enda varelse. Låt din frid flytta in i deras hjärta och regera det. Så att ingen kraft, vare sig i höjden eller i djupet, ska kunna skilja dem åt. Ge dem av ditt tålamod. Och låt det vara som en mur omkring deras hjärta. Så att varken missförstånd, känsloproblem eller missnöje ska kunna komma emellan dem. Låt inga frestelser, vare sig till otukt, lättja eller girighet, övervinna dem. Utan låt både medgång och motgång driva dem närmare varandra i en allt skönare harmoni dig till ära. Anförtro dem också söner och döttrar att omtvårda och beskydda de små från olyckor. Skänk detta på din vishet som du har lovat till att rätt uppfostra sina barn i dig, Kristus, så att de kan lära känna dig. Lägg det på deras hjärtan att söka dig i bön och andakt, i medgång och motgång, eftersom du är familjens verkliga överhuvud, som vill hjälpa med råd och kraft. Låt dem få hedra ditt namn tillsammans med de friköpta från alla folk och stammar, nu och i evighet. Amen.